Låt oss be. Himmelske Fader, du som genom apostlarna lät evangeliet gå ut i hela världen, ge oss mod att bryta upp och följa Jesus Kristus i tro på din barmhärtighet. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Vi lyssnar till dagens texter och vi börjar i Första Mosebok 12 och 1. Där lyder de heliga orden så. Herren sa till Abram: gå ut från ditt land och din släkt och din fars hus och bege dig till det land som jag ska visa dig. Där ska jag göra dig till ett stort folk. Jag ska välsigna dig och göra ditt namn stort, och du ska bli en välsignelse. Jag ska välsigna dem som välsignar dig och förbanna den som förbannar dig. I dig ska jordens alla släkter bli välsignade. Och Abraham gav sig iväg som Herren hade sagt till honom. Vi lyssnar också till episteln från Första Timoteusbrevet 1 och 12. Jag tackar honom som har gett mig kraft, Kristus Jesus vår Herre, för att han ansåg mig värd förtroende och tog mig i sin tjänst. Jag som var en hädare, förföljare och våldsman. Men jag mötte barmhärtighet därför att jag i min otro inte visste vad jag gjorde. Vår Herres nåd överflödade med tro och kärlek i Kristus Jesus. Det är ett ord att lita på och värt att ta sig emot av alla, att Kristus Jesus kom till världen för att frälsa syndare. Och bland dem är jag den störste. Men jag mötte barmhärtighet för att Kristus Jesus skulle få visa hela sitt tålamod, först mot mig som är förebild för dem som ska komma till tro på honom och få evigt liv. Ära och pris åt evighetens kung, den odödlige, osynlige, ende guden i evighetens evighet. Amen. Låt oss så tillsammans bekänna vår heliga kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma, levande och döda. Vi tror också på den heliga ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi sång 382, 382. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Lukas i 5 kapitlet och från den första versen. En gång stod Jesus vid Genesarets sjö och folket trängde sig in på honom för att höra Guds ord. Då såg han två båtar ligga vid stranden. De som fiskade hade lämnat dem och höll på att skölja näten. Jesus steg i ena båtarna, den som tillhörde Simon, och bad honom lägga ut lite från land. Sen satte han sig och undervisade folket från båten. När han hade slutat tala sa han till Simon: gå ut på djupet och lägg ut era nät. Simon svarade: mästare, vi har arbetat hela natten och inte fått något, men på ditt ord ska jag lägga ut näten. De gjorde så, och de fick så mycket fisk att näten höll på att brista. Då vinkade de mot sina vänner i den andra båten och kom och hjälpa dem. Och de kom och fyllde båda båtarna så att de var nära att sjunka. När Simon Petrus såg detta föll han ner vid Jesu knän och sa: gå bort ifrån mig, Herre, jag är en syndig människa. Han och alla som var med honom hade gripits av bävan inför fångsten de hade fått. Även Jakob och Johannes, Zebedeus söner, som fiskade i lag med Simon. Men Jesus sa till Simon: var inte rädd, från och med nu ska du fånga människor. Då drog de upp båtarna på land, lämnade allt och följde honom. Ja, helige far, det var ditt ord till oss.
helga oss i sanningen. Ditt ord är sanning. Amen. Temat idag är lärjungaskapet. Eller vi skulle väl egentligen säga efterföljelse kanske, för det är ju det handlar om. Det handlar alla tre texterna om. Det var en av kyrkofäderna som sa det så här, att många vill vara Jesu lärjungar, men det är få som vill vara hans efterföljare. Att vara hans efterföljare, det innebär ju att leva i trons lydnad. Men varför vill så få vara Jesu efterföljare då? Jo, Jesu väg var ju och är en väg genom död till liv. Den som mister sitt liv ska finna det. Det är ju anstöten i kristendomen. En förargelse för judarna, en galenskap för grekerna. Men det kristna livet är ju också självlivets död också i fortsättningen. Att inte hävda mig själv, hålla andra högre än mig själv. Inte bli arg på någon, det är ju detsamma som att mörda. Inte i handling, men i hjärtat. Och så är frågan om vi vill följa Jesus. Det första vi hörde var ju hur Abraham får befallningen och lämna allt för att komma till Guds land. Vi ser detsamma med Paulus, som var en man som gjorde helhjärtat allt vad han gjorde. Men också han fick lämna allt. När det gäller evangelietexten har du kallats det stora fiskafänget. Men vi skulle kanske hellre låta vårt minne fästa sig vid de sista orden. De lämnade allt och följde honom. De som just fått sitt livs fiskfångst, de tänkte inte att nu skyndar vi oss till torget och säljer all fisk så vi blir rika. Nej, istället lämnade de allt och följde Jesus. Man kan säga kanske att ett kännetecken på vår tid det är att var och en har rätt att följa sin egen överbevisning. Man har någon självständighetens ärekänsla och så tillåter man inte någon, varken Gud eller människor, att bestämma över sina åsikter och sitt handlande. Men så har vi då också samvete. Och för många är det också samvetet som styr. Och när jag bara följer samvetet, så menar de, då är jag ju fri från ansvar. Men det ska inte så stor självkännedom till för att komma till insikt om att samvetet, där det inte låter sig ledas och renas och dömas av Guds ord, lätt ger oss en känsla av att det onda är gott och att det goda är ont. Det är ingen större svårighet för våra egenkärligheten känns stående tankar att rättfärdiggöra våra tankar och lusta inför vårt samvete. Så det är inte alls eller bara svagt vittna emot oss. Har man bara väldigt starka skäl till grund för viljans sak, ska man nog i många fall kunna finna starka grunder inför sig själv och rättfärdiggöra det man vill. Det är så lätt att övertyga sig om att man handlar rätt utan att fråga om denna överbevisning man har är enligt Guds ord. Eller man har den bara för att man så gärna vill göra så själv. I alla fall kan en människa tryggare följa sin egen kärleks inflytande ju slöare samvetet är. Och han kan lättare övertala sig själv och mena att det han gör är rätt. Det han vill är rätt. För judarna så var det ju så att de får så vilse att det var ett samvetskrav för dem att korsfästa Jesus. Tänk, de hade ett gott samvete. De mådde väldigt bra när de hade gjort det. Och Jesus säger till sina lärjungar att judarna ska mena sig att göra Gud en tjänst när de dödar också er. Det ska deras samvete intyga. Så ser vi hur viktigt det är att det är någonting som står över vårt samvete. Att Guds ord får vara det. Men det var det ju för fariseerna. Och det är då det ruskiga. Att man kan ta delar av Guds ord bara och så hamnar man så totalt vilse. Man kan tillämpa det så fel. Och här är då traditionen också viktig för att vi ska förstå, även om vi inte jämställer den med skriften.
Trons lydnad, det är efterföljelse. Abraham, han blev kallad från sitt land, sin släkt, bort från det han var van vid, bort från den plats där han levt sedan han föddes, bort från det invanda, det han kanske trivdes bra med, det han behärskade hade full kontroll över, till något ovisst, något som fordrade ett förtroende till Gud. Gå till ett land som jag ska visa dig. Hur ska det gå där? Främling i ett annat land. Han levde som en rik man i Ur. Men i ett annat land som främling. Hur ska det gå? Och var ska han bo och vad ska han leva av? Det får han inte veta. Han får bara veta en sak. Gå ut till det land jag ska visa dig. Här finns många paralleller med Guds kallelse att bli en kristen. Att bli Guds barn. Det är mycket som är ovisst. Hur ska man klara försörjningen om man följer Guds bud? Hur ska andra behandla en? Man blir ju främling i den här världen. Abraham han gick och det var hans räddning. Jag ska välsigna dig och du ska bli en välsignelse. Inte nog med det. Jag ska till och med välsigna dem som välsignar dig och de som förbannar dig ska jag förbanna. Och i dig ska alla folk på jorden bli välsignade. Och då ser ju Gud ända fram till Kristus. Tänk vilken stor roll det kan spela vad en människa tar för beslut. Om hon följer Guds ord eller inte. Så också för dig och mig. Det berör inte bara dig. Det berör alltid många. Om världen skulle bestå så kan det ju beröra många generationer. Att få leva under Guds välsignelse. Jag ska välsigna dig. Fick då Abraham bara goda dagar? Blev det inga svårigheter för honom? Jo, det gjorde det verkligen. Han hamnade i hungersnöd, han hamnade i strider, han hamnade i besvikelse. Men en sak var en verklighet hela tiden. Han levde under Guds välsignelse. I medgång och vid motgång. Under hungersnöd och till och med under fall när han tvivlade på Guds omsorg. Tänk det förbundet som Gud gör med dem man kallar. Alltid under hans välsignelse. Hur vi sen upplever det är en helt annan sak. Abraham han gick. Det är alltså ingen automatik. Han gick. Gud kastade inte iväg honom mot hans vilja. Nej, han gick. Guds rike är det mest frivilliga som finns. Man får själv välja. Om man vill ta emot Guds välsignelse och bli en välsignelse. Man tvingas inte. Men kan man då låta bli och vilja ha den? Ja, det är ju det som är tragiken. Man vill vara hemma hos sig själv. Man har nog med sitt eget. Man vill ingen räddning ha. Det svåra är ju att lämna sitt eget och bli räddad av nåd. Att erkänna att man är på fel plats med sitt liv och så behöva leva, inte av sitt eget utan av det Gud ger, av hans välsignelse. Tänk att det ska vara så svårt för oss människor. Det har ju med högmodet att göra. Ja, så kommer vi till Paulus också. Det är samma sak fast det yttre skiljer sig. Det yttre kan ju verkligen skilja mycket. En människa kan ju vara uppfödd med Guds ord. En annan har knappt hört talas om det. En del har mest haft framgång i livet. Andra har mest mött motgång. Abraham han levde i en mycket hednisk kultur med måndyrkan. Vi kan förvånas över att han var villig att lyssna till Guds kallelse och lämna allt. Medan Paulus levde som han trodde helt efter Guds vilja. Fast han var en efterförföljare och våldsman och hädare. Tänk hur religiöst liv man än lever. Har man inte gått ut från sitt hemland så är man en fiende till Gud och hans rike. För många är det då som för Paulus. Han visste inte vad han gjorde i otro, säger han. Han var helt ärlig. Han trodde han tjänade Gud. Han hade ett helt rent samvete, berättar han någon annanstans. Han är också energisk. Han tar det inte lätt med sin gudstyrkan. För den betyder allt för honom.
Han satsar allt på det han anser vara rätt. Han offrar verkligen sin egen bekvämlighet. Vi skulle alla skämmas över vårt torftiga andliga liv om vi jämförde oss med Saulus innan han kom till tro. Det kan vara som häromdagen så hörde jag en av vårt lands mer kända andliga ledare. En som har varit till stor förförelse i kristenheten i vårt land. Som har övergett Guds bud när det bryter mot vår tids värderingar. Men när han fick berätta om sitt andliga liv, hur rikt böneliv, om hans stora kärlek till Jesus och till Guds ord och hur han följde det och omsorgen om människor, då kände jag mig väl själv närmast som en hedning i jämförelse. Och likväl är inte han bara syndernas förlåtelse utan syndernas tillåtelse. Så undrar man, hur kan det här vara ett så fromt liv? Och då ska vi minnas vad Jesus säger. Ta er tillvara för de falska profeterna. För de kommer i fårakläder men invärtes är de glupande ulvar. De kommer verkligen i fårakläder. Och man kan påminna sig ordet. När honung flödar över deras läppar, då har de sju djävlar i hjärtat. Men Saulus då, ja Gud förbarmades över honom. Herrens nåd överflödade över honom och med den tron och kärleken i Kristus Jesus. Herren förbarmade sig över honom. Hur då? Jo, Jesus ställde sig i hans väg. Han kom till en stängd dörr som inte gick att öppna. Allt blev svart för Saulus. Han blev blind, han som hade sett så bra. Som dessutom kunde Gamla testamentet utantill, får vi tänka. Tänk att det kan vara en nåd när Gud ställer sig i vår väg, när hans ljus får lysa över oss, så allt blir svart. Allt av vårt eget, och så kan vi inte se längre. Ungefär som för Petrus vid fiskafänget. Men jag mötte barmhärtighet för att Kristus Jesus skulle visa sitt tålamod mot mig och låta mig bli en förebild för dem som skulle komma till tro på honom och vinna evigt liv, säger Saulus. Han mötte barmhärtighet, han som hade gått så långt bort från Gud så han förföljt Guds församling på jorden, samtyckte deras dödande. Han mötte barmhärtighet, han skulle bli en förebild för dem som skulle komma till tro och vinna evigt liv. Han skulle bli en förebild att Guds nåd räcks till förföljare, förebilder, visa att vi måste komma till den stängda dörren där vi inget kan göra själva. Det var en annan som fick leda honom in i Damaskus. Han såg inte mer. Han som hade tyckt sig se så bra. Ja, är det inte så i det oomvända tillståndet? Vi kan tycka och se så bra. Vi vet själva. Då är det en nåd att bli blind. Och sen kommer ju Ananias få lägga händerna på dem så han får sin syn och får del av helig ande. Det var ingen ängel från himlen som kom till honom. Jesus sände en människa, en som säkert har många fel och brister, som kanske förmodligen till det yttre inte har levt så efter Guds ord som Paulus ens, men en som har Guds välsignelse. En som har lämnat sitt folk och sitt land. Det är som vi har sagt för att vi är födda med ryggen mot Gud. Och den naturen får vi alltid bära med oss. Den som gör att det kan ta emot och läsa Guds ord. Hur mycket lättare är det inte många gånger att läsa en roman? Eller Kalle Anka? Eller behöver du anstränga dig för att läsa tidningen var dag? Vår natur och vårt motstånd mot det som är efter Guds sinne. Den är vi födda med. Och så har vi ju Satan. Andevärldens första av väldigheter att kämpa mot. Det finns en makt och kraft som Satan hans här har. Som vi är alldeles för små för. Vi är vägda på en våg och befunna för lätta i den striden. Den striden kan man bara överleva genom att hålla sig in till herden. Så för nämligen han striden. Ingen tänker på att fåren ska angripa och övervinna lejonet. Det är herden som ska göra det. Men ska fåren bli räddade måste de ju hålla sig till herden. Saulus blev blind. Den 90:e psalmen i Saltaren säger att
Du ställer våra hemliga synder i ditt ansiktes ljus. Har du hemliga synder? Synder som inte ens dina närmaste vet om. Det är så att det är förhållandevis lätt att bekänna synder och erkänna synder som är oss till förtret. Men synder som vi älskar och gärna vill njuta av, hur är det med dem? Man kanske vill vara ofördragsam mot någon viss person. Man kanske vill ha sitt högmod kvar. Man vill ha sitt egensinne och sin världslighet kvar och så vidare. Men nu är det ändå inte sådana synder som är hemliga för andra utan för oss själva som salmen talar om. Vi skulle inte ha sett våra synder om inte lagen talar till oss. Vi kan inte heller se våra hemliga synder om inte Guds ansiktes ljus som är Jesus uppenbarar dem för oss. Det var ju en inför lagen oförvitlig man som var på väg till Damaskus. Men när Jesus, Guds ansiktes ljus, visar sig, då blir han blind. Han har kommit till den stängda dörren. Då har de hemliga synderna kommit fram. Han hade ju kunnat bestämma sig för att följa Guds bud. Men vad ska han göra nu? Jo, han ber. Men han kan inte hjälpa sig själv. Men han hade ju Guds ord. Kunde han inte se ljuset i Guds ord då? Tydligen kunde han inte det. Ananias måste komma och lägga händerna på honom så han får sin syn och den heliga ande. Inte bara som en verkande helig ande utan en inneboende helig ande. Där på vägen uppenbaras hans otro, hans världskärlek och högmod. Det är det som är de hemliga synderna. Det är det som profeten Obadja talar om. Han säger att det är ditt hjärtas högmod som har bedragit dig. Men vi säger att vi kan behöva hjälp och tro. Få gå till en kristen, en Ananias, som lägger händerna på mig. Petrus och hans fiskafänge, det är också mycket att lära oss. Det är en underlig morgon där vid den öde stranden. I vanliga fall var det tomt. Den här morgonen är det fullt med folk. Människor har hört att Jesus var där och så är det några fiskare med sina båtar. De har haft en tung natt, arbetat förgäves. Det känns inte så bra. Många har ju arbete där de inte får uppleva det här. Men vi som har gjort det, gjort ett arbete och lagt oändliga timmar på det. Och så var det helt förgäves när vi är färdiga med det. Helt i onödan har vi ansträngt oss. De kunde ju legat i sina sängar och sovit gott lika väl som hela natten hålla på och inte få någonting. Det krossade förhoppningar. Sånt kan man ju möta på olika sätt i livet. Och så lånar Jesus Petrus båt en stund. Jesus ska också pröva att fiska. Han ska kasta ut ordets nät. Får Jesus någon fångst då? Det är ju massor av människor. De trängs ju på stranden. Det är som i Genesarets sjö, där var massor av fisk, men likväl fick de ju inget. Hur gick det för Jesus? Blev näten fulla så de höll på att brista? Nej, hans fångst blev nog inte så stor. Det var några fiskare som lämnade allt och följde honom. Det var det hela. Mängden de hade nog ändå. De simmade vidare i livet. Men Petrus, han skulle bli människofiskare. Då måste han lära sig någonting nytt. Han måste lära sig att tro ordet som blev gett åt honom. Och i tillit till det kasta alla mänskliga erfarenheter över bord. För hur skulle det kunna hjälpa att kasta ut näten på morgonen och på djupt vatten när de inte fått något på hela natten? Nej, det skulle vara helt meningslöst. I Guds rike är det ordet som ska kastas ut i folkhavet och det kräver en sak. Nämligen att vara trogen. Trogen ordet som getts åt oss. Och så må Herren få ge den fångst som han ger. Det är Gud som ger växten, säger Paulus. Vi kan lägga ut näten. Som sagt, för Jesus syntes inte fångsten bli så stor den morgonen. Men det är först på den dagen, säger Paulus, den sista som det blir uppenbart hur vars och ens arbete har varit, vad frukt det har gett. När Jesus lånar alltså Petrus båt. Jesus var inte okänd för Petrus.
För Jesus har ju nämligen botat hans svärmor en dag när hon var svårt sjuk. Petrus har alltså sett något av makten i Jesu ord. Därför kan vi lättare förstå att Petrus ger sig på det orimliga fisket som Jesus säger till honom om. På ditt ord, säger Petrus. Han har sett det ordet verka för. Kanske Petrus aldrig har blivit så förvånad för som nu. Han kastar sig ner. Gå bort ifrån mig, Herre, jag är en syndig människa. Och syndare passar inte i Jesu närhet, tänkte Petrus. Det var nämligen så att Petrus var en syndare, men det var ingen ny upptäckt för Jesus. Det var bara Petrus som inte vetat om vilken stor syndare han var tidigare. Och så faller hans liv liksom i spillror. När han får uppleva undret, då syns hans Guds nåd det allt för stor för honom. Jag tänker att så har många arbetare i Guds rike upplevt det. Kanske likadant som man har sagt, gå bort ifrån mig, Herre, jag är en syndig människa. Det är för mycket för mig. Jag är inte den rätta. Använd en annan som är bättre än jag. Har du glömt att jag för några dagar sedan var så feg och inte ville kännas vid dig? Och nu står du här med din välsignelse över mig och mitt arbete. Herre, det är för mycket för mig. Din kärlek mot mig är för stor. Det passar bättre att du går din väg. Nej, men ibland ser du synden hänger fast vid en. Hur lite det lyckas Guds ande att få helga ande, själ och kropp. Och att ändå han välsignar mer än förr. Då kan man ana grunden att Petrus bad Jesus gå ifrån sig. Men han går inte. För nu är stunden inne när han kan använda Petrus ännu mer och på den vägen ska bli en av pelarna i Guds rike på jorden. Utan att ha skada till sin själ. Det finns ju olika typer av arbetare i Guds rike som det är lätt att få ögonen på när man ser efter lite grann. En del är sådana som kommer till stranden med båten och så ropar de med hög röst åt alla håll. Kom och se hur stor fångst jag har fått. Men de ger ju Gud äran förstås. Och när de möter andra som haft mindre framgång skjuter de dem åt sidan. Så de kan bli allenarådande på arbetsplatsen. Vi kan se det i tal och skrift. Tal om mig och vår båt. Hur mycket fisk det är. Det är ju vår väckelse. Den kommer med oss. Så finns det andra som ser på sånt med sorg. De lider när de ser sånt. Och sorgen och skammen växer när de själva blir frestade att göra som de andra gjorde. Men genom kamp och under tårar vinner de seger över sin onda natur. Och när de lägger till vid land med sin fångst tackar de Gud som välsignade arbetet och tackar också sina medarbetare. Vi kan minnas kung Saul. Efter de första striderna som han vann med fienden så gav han Gud äran att Gud hade gett seger. Men när sen framgången fortsatte så vände sig inte Saul till Gud. Då byggde han en staty över sig själv. Och så var hans fall nära. Då var det inte tal om att säga som Petrus, gå bort ifrån mig, Herre, jag är en syndig människa. Då har han blivit stor genom den seger som Gud har gett. Men för Petrus som ser sin stora syndighet, han fick budet, frukta inte, härefter ska du fånga människor. Tänk, jag undrar vad Jesus skulle ha sagt om Petrus istället skuttat omkring och ropat, halleluja, se vad fisk jag fick. Ja, det vet vi inte. De drog upp båtarna på land. De lämnade allt och följde honom. Petrus hade lärt sig en läxa. Han hade lärt sig vad Jesu ord betydde och att hålla sig till Jesu ord. Han som sen fick befallningen att gå ut i hela världen och göra alla folk till lärjungar. Det lyckades trots det utsiktslösa företaget. Några olärda fiskare skulle gå ut i hela världen. Men det fick framgång för att de lydde ordet. Så hade Petrus lärt. Hade han det? Ja, det var väl si och så med det. Men han hade börjat lära en läxa som tar hela livet att lära
Det ser vi också i fortsättningen. Ett liv i Jesu efterföljd. Självlivets död, som vi sa. Blir det ett trist liv, ett tungt liv? Vi ska sluta med ett litet vittnesbörd om en man som levde på 1600-talet, Christian Skrive. Hans inflytande har ju varit stort i kristenheten också i vårt land. Inte minst genom den stora boken Själaskatt, som lästes mycket och var mycket spridd också här. Hans liv var sånt här. Hans far dog redan innan han var ett år i pesten. Samtidigt dog två bröder och en syster. Det blev bara hans mor och han kvar. Snart gifte hans mor om sig, men hennes nya man dog efter bara 4 år. Christian, han blev hjälpt av en äldre släkting som betalade hans utbildning. Han blev präst. En bra präst, vilket innebar att han fick utstå mycket motstånd och förföljelse. Han var gift 4 gånger. Hans 3 första fruar fick han följa till graven. Han fick 14 barn med sina 4 hustru. Bara 2 av dem överlevde. 12 fick han följa till graven. Vad ska man säga om ett sånt liv i Jesu efterföljd? Han sammanfattar sitt livs erfarenheter på följande sätt. Jag har mist far, mor, systrar, bröder, fruar, vänner. Men Guds kärlek har inte lämnat mig. Jag har ofta haft mycket att sträva med och hårt arbete. Har ofta varit förföljd, baktalad, nedtryckt, pinad av djävulen och världen. Jag har varit vid dödens portar och alla redan haft ena foten i graven. Men Guds kärlek har lett mig genom allt. Därför må jag säga som Paulus, som döende och se, vi lever. Han levde. Det gör den som vandrar i Jesu efterföljd. De andra är ju redan döda. Vi ber. Ja, så tackar vi Herre att du kallar också oss som du kallade Abraham, Saulus och Petrus. Vi tackar att du är den gode herden. Att det är välsignelse du vill ge oss. Välsignelse i allt vi möter i livet. Det vi tycker är svårt och det vi tycker är roligt, det spelar ingen roll. Den som följer dig har alltid välsignelsen. Så ber vi om ögon, Herre, att vi också skulle se det. Amen. Och vi sjunger sång 102, 102.